Idag ska vi prata lite om potensräkning och hur man räknar ut det. Så här har jag då skrivit upp ett tal, x upp till 4 gånger x upp till 5. För att göra det enklare för er hur ni ska förstå hur man ska göra, om vi skriver ut alla dessa. Du skriver först en parentes då, för vi ska visa liksom hur x upp till 4 ser ut om man skriver ut det. Ska vi se, sådär. Gånger x upp till 5 då, och det ser ut så här. Sådär, så då ser ni ju att, att egentligen så är det ju bara att räkna ihop alla dessa x. Eftersom att x upp till 4 är egentligen x gånger x gånger x gånger x, om man skulle skriva ut det. För det här är ju en förkortning. Och därför så har ju, om man gör det här, förkortar detta, så tar man ju bara bort de här parenteserna. Sådär. Sådär. Och sådär. Då står det helt plötsligt x gånger x gånger x. Ja, 9 gånger då ska jag bara skriva upp det. Sådär. Och om jag ska liksom, så om man skulle förkorta det då, så som jag har gjort här, så skulle det bli x upphöjt till 9. Men för att skippa och behöva räkna ut det så här och liksom skriva ut allting, så är det egentligen bara att göra så här: x upphöjt till 4 plus potens 5 då. Och då får du ju svaret här, x upphöjt till 9. Förklara hur man gör potensräkning om man räknar med division. Då gör vi samma sak där, att vi skriver ut så ni förstår exakt hur jag gör. Så ni själva, det tar lite längre tid, men då blir det alltid rätt i alla fall. 6 då, eftersom det är x upp till 6 delat på, ska vi göra ett långt streck här. X, då skriver vi ut x upp till 2 också, och det är bara x gånger x. Och då gör man som så här, att när det är division så gör vi så här. Då stryker vi den här nere, stryker vi den där uppe, stryker vi den där, stryker vi den där. Så ska vi se, då blir det 1, 2, 3, 4 stycken kvar. Och då är det alltså x, då vad jag menar när jag gör så här. X upp till 6 minus 2 är lika med x upp till 4, exakt som det är här uppe. Ni kommer alltså få ut samma svar. Men bara för att ni ska förstå vad jag menar när vi tar 6 minus 2 på potenser här, för det kanske är lite svårt för folk att förstå. Och då kanske man kan välja, då väljer man att skriva ut dem och göra så här ifall man vill det, och så stryker man 2 och så stryker man 2 där uppe. Så är det bara att räkna ihop x:en här, 1, 2, 3, 4, eftersom det är 4x, så blir det alltså 4 potenser där uppe. Idag ska jag då visa hur man räknar en ekvation som ser ut så här. Och då börjar man med att man multiplicerar 2x gånger 5. Och sen lika med, och sen 3 gånger 15. Som är 10x. Och sen 45. Och sen delar man det på 10. Och då får man fram, och då blir x 4,5. Jag börjar alltså med att multiplicera dem och då ska jag visa hur man räknar ut potenser med olika baser. Eftersom att det är samma exponent, så blir det, låter man bara, så tar man 2 gånger 5 eftersom att det är olika baser. Då skriver jag ut det här. 2 gånger 5 som är 10. Och eftersom att det är samma exponent så blir det 3 där uppe också. Idag ska jag visa hur man räknar ut en potens av en potens. Jag börjar med att skriva ut basen 3 gånger eftersom exponenten är 3, alltså den här. Sedan skriver du ut basen som blir 5 gånger 5. Vänta.
3 gånger. Sedan räknar du ut hur många 5 det är. Alltså blir det 5 upphöjt till 6.